Planeterna står på rad och det betyder otur. Men skit i det, för nu kommer lite blues. Oh, häcksaxmästerskap. 10 meter höger. Ja, det blev roligt. Häcksaxmästerskapen. Skabidubabababadibubba. Labidubabababad. Var är jag någonstans? Jag frågar efter vägen. Den här häcksaxmästerskapen, är det här någonstans eller? Ah! Häcksaxmästerskapen, är det här någonstans? Häck? Du har kört fel. Jag har sett saker. Akta dig. Ja. Ah. Solen. Där eller där? Där. Underligt. Jag var säker på att jag hörde någonting. Ja. Kom igen! In! Ta med hatten! Oh!